Sten Bock vill så mycket och vi bara gör. Jo, jag är ju hans dräng. Jag tänker fara hem. Marielle, det går inte. Ryssarna och... Följ med, Pentti. Vi kan inte gå mot de ryska soldaterna. Vi blir ju sutna båda två. Nu ska jag göra rent i här. Jag hade tänkt att vi skulle lägga oss i sängen och dela på en liten kopp och prata om resan. När ska de vara rengjorda då? De ska vara klara imorgon. Och nu vill han att jag ska lära mig att suta också. Jag som inte ens tycker om pössor. Jag hjälper dig. Vet du hur man gör rent en pössa? Jag har gjort rent många bössor åt far min när vi skulle ut och jaga. Vi delar på en liten kopp. Så får vi arbetet gjort på momangen och så kan vi gå till säng sen. Brännvinet är slut. Ja, du har väl druckit upp det då? Ja, men du skulle ha hämtat vår veckoranson när du ändå var vid förrådet. Stenbocken säger att vi kan inte ge så mycket ranson nu med alla stölder och allt. Ska ni hålla på brännvinet? Vi har knappt till mat och vi sliter. Ja, åtminstone jag. Jag skjuter den jäveln. Nej, Marielle, sluta den helen. Det är farligt detta. Gå och hämta nyckeln ur herrgården och hämta ut vår ranson ur förrådet. Det kan jag inte. Då säljer jag som de andra suvarna. Satans stenbox. Jävlar och ryskonor och satans anhang. Gå och hämta vårt brännvin, Pentti.